Vi ska, innan vi kommer in på diskussionen med er, så ska vi dela ut ett till pris. Och det går till Supervalårets mest onödiga debatt. Och det har varit en hel del onödiga debatter. Vilken tycker ni har varit så här? Känner ni någon som har stuckit ut jättemycket? I dess onödighet. Debatten om huruvida SD är ett rasistiskt parti eller inte känns ganska onödig. Är det en debatt? Det har ju varit någon så här lagstadgat. Att debatt kanske är fel ord, eller onödig är fel ord. Surrealism kanske vi ska prata om. Med hela den här ängsliga soppan runt SD. Och som sen läckte över i det här med nazisterna. Får man säga att folk är nazister eller inte? Ja, jag skulle säga att det kulminerade förra veckan när Expressen och Researchgruppen avslöjade att SDs toppnamn i Stockholm hade sagt att citat, araber har våldsamma gener, slutcitat. Och en annan kvällstidning hade rubriken professor kolon, uttalandet är rasistiskt. Om man måste ringa professor för att ta reda på om det var ett rasistiskt uttalande. När du då säger är en annan, samtidigt menar du din arbetsgivare då? Du menar din arbetsgivare då när du säger en annan kvällstidning? Ja, men vi har det här priset, vi har fyra platser även denna gång. Och på fjärde plats så är det centerpartisten som av egentligen ingen anledning alls liksom skrek till och sen beslöt sig för att skapa en hashtag. Skapa en hashtag. Ja, ni ska inte kalla de tjejer som driver en massa rutföretag ute i Sverige för tjänstefolk. Ta tillbaka det! Ja, ni ska inte kalla... Det blev ju sen en sajt på det. Jag tyckte det var värt en sajt. Det här var kanske mest omåttliga reaktion jag sett på någonting. Det blev en sajt som ingen liksom brydde sig om. Och i klippet det underbara Ali Esbatis liksom stoneface där i slutet. Men det är även, ganska... som vi inte såg här, men hans ögonrörelser. Han har i princip radiostyrd ögonbryn under delen av den där debatten. Det var väldigt roligt. Men det är ganska vågen fast med ögonbrynen. Är det du menar? Det är ganska ovanligt ändå den här tonen, alltså att han liksom går upp och nästan, alltså halvskriker får man väl ändå säga. Är det verkligen det då? Ja, jag tänker på ni kan inte stoppa mig etc. Ja, det känns väl som att tonläget rent fysiskt faktiskt har höjts. Det kanske har med supervalåret att göra, eller? Vad tror ni? Vi har en tredje plats. Ja, och på tredje plats så har vi Sveriges okrönta trolldrottning i debattkorridoren. Kvinnan som aldrig hört uttrycket välj dina strider. Du går ut och skriver i ett pressmeddelande att många barn oroas över mobbning och utsätts för mobbning och så. Och det är ju inte riktigt sant när man tittar på siffrorna. Och faran är då? Nej, men faran är ju att man försöker blåsa upp en bild av att allt bara blir värre. Ja, det här var ju Hanne Kjeller som i år har försökt slå någon slags världsrekord i att liksom opponera sig mot så många olika grupper som möjligt samtidigt. Ibland är det ju sjukskrivna människor. Här var det Rädda Barnen och typ mobbade barn som blev mobbade. Ibland är det Miria. Ibland. På rummet. Ja. Vad har du haft för erfarenhet av Hanne i år? Nej, men jag tycker ändå hon är ganska beundransvärd. Alltså hon gör ju ändå det hon ska göra. Vilket är att... Med lite siffror, statistik, så här, ljuga till sig. En sak som ligger nära mig det är att hon ville då dementera att när man diskuterade efter det som hade hänt i Husby då, förra året, så sa hon, men Husby, det är inte alls ett område som ligger i någon medieskugga, utan om man söker på någon särskild journalisttjänst så dyker det upp en miljard gånger. Men så hade hon inte tagit med att det var en travhäst som hade namnet Husby. Att det finns fler ställen än Husby på blå linjen som heter Husby. Ja, lite sådär. Jag tycker ändå hon ska ha kredd för det hon gör. Trolldrottning. Han är bra på internet. Och den här grejen med att siffrorna faktiskt inte talar för att barn känner sig mobbade. Hon känner att så här, hörni... Barn mår bra. Ja. Ta inte upp såna här saker. Vi har frågat 100 barn och de känner sig inte mobbade. Hon har googlat så. Om barnen mår bra. Alltså hon tar sig tiden åt att dissa barn i tv för att säga att vi inte ska prata om det. Vad det hon gjorde, kan man säga. Vi har silverplatsen i den här tävlingen och den går till den ständigt återkommande Janne Josefsson som är övertygad om att alla journalister bor på Söder och kan hata det. Men så är det ju inte, det är ju inte så. Vad läser du för någonting? Vi har liksom fyra, fem tidningar. Du kanske är alldeles inskränkt, Fredrik, så du fattar inte detta? Eller? Nej, det är klart att jag... Men jag, herregud... Det påverkas väl av den här miljön? Den här miljön, det här är inget konstigt, den här miljön. Det är precis som Majorna i Göteborg. Det är precis som Medelfast överallt. Så här ser ju inte Sverige ut som Nytorget. Majorna ser ut så här. Det finns liksom olika Sverige fina ser ju inte ut så här.
Ja, det är helt otroligt hur liten han ser ut där. Ja, det var det jag tänkte på. Det är som en sån här filmeffekt som Nils Karlsson Pyssling. Han sitter och ser så himla liten ut. Vredeshobbiten som kommer. Och just de här handrörelserna där händerna blir lite större när de är närmare kameran. Vilket innebär att det ser ut som att han har gigantiska labbar som han gör så här med. Det överskuggar allt de pratar om, för det är enda jag kan tänka på. Men har han en poäng, Janne? Ja, absolut. Alltså, det bor ju väldigt många journalister koncentrerat vid Södermalm. Är det värt en debatt? En tv-sänd debatt. Jag tänker att det är fånigt att den debatten ska vara koncentrerad vid en geografisk plats när det här har att göra med andra saker. Det har att göra med rasifiering, det har att göra med klass. Så det är ju fånigt att göra det på det sättet. Vem var den tredje personen? Vet någon det? Det var någon som försökte få in en... Nordström, han tredje där. Mm. Det han var bor en... inte på Södermalm, så inget nej, vet han. Nej, han gör inte det. Det är därför han är där, för att han inte bor på Södermalm. Och så att han är där och säger... Man såg att han försökte få en stil i vädret, men det gick inte. Ja, alltså det var han som skulle lacka på Virtanen, men sen så själva verket så lackade Janne Josefsson på. Han tog även tag i Virtanens arm vid ett tillfälle, körde den här fysiska argumentationstekniken. Så Löfven, det funkar ju. Då ska jag presentera vårt nästa pris, tänkte jag. Och det är jag då vinnaren av den här kategorin, supervalårets mest onödiga debatt. Och det är såklart när det blir debatt av någonting som borde vara helt självklart. Ska polisen få rida över människor med stora hästar? Ett frågetecken efter det, uppenbarligen. Utifrån de uppgifter jag har så kan jag inte göra en bedömning annat än att man har försökt säkra ordningen och se till att demonstrationer kan genomföras. Sen utvärderas alltid varje insats. När polisryttare skulle skingra folkmassan blev även flera personer överridna. Ja, jag antar att ni hängde med i den här veckan. Vad tyckte ni var värst med den debatten? Det blev ju någonstans någon slags debatt huruvida det var okej att liksom rida över människor eller alltså inte. Istället för även debatten, varför människor. Hände det här? Så blev det debatten, jo men det är klart, polisen måste ju få... är det okej att ta en vilstund under våra hästar? Det är en oerhört tröttsam debatt eftersom det alltid det grävs bara värn bland liberaler och antirasister. Och det, den är så otroligt förutsägbar. Mm. Jag tycker att liberalerna är vansinne naturligtvis eftersom jag är lite av en vänsterorienterad person. Men, lite grann. Men jag ser ändå från min position hur otroligt låst den debatten är. Det blev ännu en liksom debatt som ledde fram till slutsatsen att det är så extremt farligt att vara antirasist och antinazist. Det var det som var slutpoängen.